Hur oroad är du nu för språkklimatet i det här landet? Jag är oroad på det sättet att den konflikt eller konflikter som kring den här frågan, det har vi inte råd att det skulle skärpas. Det behövs en konsensus. Främst för att börja med att hur kan vi stödja det att man lär sig språk i våra skolor. Så det är ett allmänt problem. Sen att hur kan vi bevara kunnandet av vårt nationalspråk så att unga människor klarar sig i arbetsmarknaden. I Finland, nordiskt. Och sen att om det behövs satsningar i till exempel ryska språket, så låt oss hitta resurser för det, men inte på bekostnad av svenska. Det är just som gör det svårt och oroande att vad kommer att vara nästa steget. Varför har vi kommit i en sån här situation? Det är olika faktorer här, liksom det här fråga om Mellersta Österbotten som, och det hände på det viset att därefter börjar Centern svika i sin tidigare linje om landets tvåspråkighet. Det finns ett sammanhang här. Nu går vi mot val och opinionsmätningarna visar nu att det går mycket dåligt för Socialdemokraterna. Socialdemokraterna tycks inte klara sig i kampen mot populistiska sannfinländarna. Hur ser du på den utvecklingen nu och hur ser du på valmöjligheterna? Om opinionsmätningar säger jag så att det kommer ut varannan dag någon mätning. Det handlar om sakfrågor. Och det handlar om den politik som den borgerliga regeringen har fört. 8 år centerledning, 4 år borgerlig styre, helborgerlig styre. Och vi har ingen ledning i landet. Så det är valets huvudkonstellation och socialdemokrater som ett alternativ. Och sannfinländarna är ett parti i den här debatten, men det kan vilseleda från de centrala frågorna att bara ta itu med Sannfinland. Det är svårt med dem, därför att om vi tar Timo Soini, så han byter ämne i mitten av debatten om någon sak, om det är obekvämt för honom. Och jag tror att det är helt... Jag tror inte alls på hans så kallade regeringsvillkor. Han är mästare i att förklara om vi till exempel skulle ytterligare behöva stöda några EU-länder i krisen. Att trots det så kan han delta i en regering. Men nu är det ju ändå så att han har styrt ganska långt den här debatten, Timo Soini. Socialdemokraterna har inte heller haft någonting att sätta emot, så att säga, så att kunna sätta honom på plats. Hela tiden, men han är mediernas gunstling. 3 sidor i Helsingin Sanomat, och sen skriver man ledare att man bör ta en hårdare linje gentemot Timo Soini. Men 3 sidor om maisterisjätkä. Borde vi då förtiga honom och inte släppa fram honom någonstans? Nej, men man bör styra debatten till de centrala sakfrågorna. Det handlar det nu om, och det är främst ekonomin. Att alla partier, inklusive Sannfinländarna, bör ge sina svar på de här frågorna. Inom FSD finns en oro för språkfrågan. Språkklimatet i landet. Vad ska man göra? Man ska
göra brett samarbete. Det har varit socialdemokraternas medicin på finlandssvenska frågor och det här tvåspråkiga landet. Och det har burit frukt under årtionden, det vill säga att det behövs en bred överenskommelse mellan partierna i det här landet. Att Finland är ett tvåspråkigt land. Och den linjen företräder vi och därför vill vi jobba brett över partigränsen. Det räcker inte att finlandssvenskarna själv stöder svenskan. Vi behöver hela landet stöd. Varför har det blivit så? Det här klimatet i samhället överhuvudtaget har blivit mer mot än för saker och det där. Finland är ett litet land och vi kan ha en framgång bara genom att vi har en respekt för varandra och för olikheter och tillsammans bygga det här landet. Och ett sånt parti vill Socialdemokraterna vara också framöver.